2013. Precis i startskedet här av satsningen kan man säga. Vi tränar axlar idag. Jag tänkte bara visa lite hur jag tränar axlar. Press bakom nacken. Uppvärmning. Mitt första arbetssätt här i press bakom nacken. Jag brukar köra 60 kilo där. Jag brukar köra något som kallas pyramidupplägg ungefär. Det innebär att man tränar med olika vikter i varje set nästan. Att jag kanske gör 60 nu, 70 sen. Färre reps då såklart. Sen kanske 75 om jag orkar. Och sen går ner till kanske 60 igen då. Som en pyramid, det heter så. Nog pratat. Kilo här. Borde vara tyngre än 60. Rimligtvis. Köra baksida axlar. Jag tycker att det är en sån här muskelgrupp som kommer lite bredvid allt annat, för att ja, så många missar och tränar alldeles för lite. Men för att få ett bra axelparti och det här vidden framförallt bakifrån, så måste man ha en bra baksida, så därför har jag alltid tränat den väldigt hårt. Och då kör jag liggande sidolyft på bänk här. Uppvärmning först. Baksida axel här och absolut inte nacken. Kör jag nu med, jag vet inte fan, 12-13 kilo tror jag det brukar räcka faktiskt. Thank you.
muskelpass det. Bara 3 övningar, väldigt enkelt. Press bakom nacken, framåtlutande sidolyft, liggande på bänk då. Och vanliga sidolyft. Man kommer som sagt väldigt långt med bara en stång och ett par hantlar. Och en bänk såklart. Jag tränar i Grums hos en kompis, Martin Andersson här, som har köpt sig ett eget gym. Så det är det här lilla rummet som kanske bara är, kan det vara, 15-20 kvadratmeter. Men det är inte gymmet som gör atleten eller bodybuilden, utan det är ju hur man använder gymmet såklart. Och jag tycker att med lite fantasi och så vidare så behöver man inga maskiner alls, utan det räcker med fyrstång och hantel egentligen. Och tillräckligt med vikter som man kan träna tungt framförallt.